Anette Skålberg, det är jag. Jag är författare och skrivpedagog. Har skrivit 50-talet böcker och är ute mycket på skolor. Och gör författarbesök. Och är skrivpedagog så att barnen jag träffar kan få en chans att göra egna böcker. Och här på bilderna så ser ni bland annat hur jag är ute på skolorna och skapar med barnen. De får olika verktyg och de får olika teman. Uppgifter som gör att de kommer göra sina böcker till slut. Jag har varit ute ungefär till 15 000 barn runt om i Sverige. Jag far runt genom hela Sverige och träffar barn på olika skolor. Allt ifrån F-klass hela vägen upp till nian. Bilderna ni ser här på denna lilla korta klipp är från årskurs 1 upp till sexan ungefär. Och så sitter jag då i ljudstudion och spelar in mina ljudböcker. Jag har en podd som har adressen www.soundcloud.com /AnetteSkalbergpodd. Och där kan ni hitta alla möjliga berättelser som jag har gjort som ligger. Och den kostar ingenting, den är helt gratis den här podden att gå in och lyssna på. Det finns många timmars lyssning där, nästan 20 timmar just nu och det kommer bara öka. Och som ni ser på bilderna här så är jag bland i kyrkor. Och här ser ni, där är jag på ett besök på en affär där jag sitter och signerar böcker. Och så ibland så är det gymnastikhallar som är på skolorna. Och för det mesta är det klassrummen som jag kommer till. Jag är också på hotell och sitter och läser på olika bruncher. Och som sagt kyrkor, jag brukar vara i bibliotek. Men det mesta jag gör är ändå ute på skolor, i klassrum och i klassrumsdelar och olika musiksalar och gymnastikhallar. Och jag tar mig emellan olika platser runt om i hela Sverige med tåg och buss för det mesta. Har också flugit ibland. Och ibland så har vi också verktyg där vi får bilder att jobba med, alla eleverna. Och somliga skolor har köpt upp alla böcker som jag har skrivit och förberett med och ställa dem i olika bokhyllor. Så barnen kan få läsa medan jag är på besök och även veckorna efter jag varit på besök. Och ute i klassrummen så har ibland eleverna också förberett med att själva ha gjort ett arbete omkring mig som författare. Och till exempel den bilden ni såg alldeles nyss, de har skapat en värld av Anette Skålberg där alla böckerna som jag har skrivit finns. Och ibland har de också lådor ute i klassrummen med böckerna som jag har skrivit för att förbereda sig inför mina besök. Och ofta brukar det också resultera i att de allihopa har en stor utställning av alla böcker som de har gjort. Somliga skolor har ju alla sina stadier inblandade så det blir många, det blir ett par hundra böcker till och med av alla olika elever som alla kan få en chans att titta på. Så det blir mycket roligt att läsa. Det blir som ett eget bibliotek som alla får ha faktiskt. Och här är en bild som är från Clarion när det var Halloween. Jag satt och läste 10 som spöken. Och det är ju rätt fint, då kan man också läsa för alla andra som är yngre. För F-klasserna kan få höra berättelser lästa av femmorna och även tvärtom såklart. Jag är också ute mycket på olika Pride runt om i Sverige när det är Pride. Och barn över hela Sverige har skrivit brev till mig och berättat om vilka böcker de har som favoriter och önskningar och sådär till mig. Vad de tycker att, vilka böcker som ska ha fortsättningar och så. Och när jag är ute på hotell och bor runt om i Sverige så brukar jag ha med mina böcker och ibland får de ju sova i sängen de också. Och sen sitter jag ofta vid lägereldar och läser på de olika ställena som jag besöker också. Ibland så jobbar jag även och läser på de hotell som jag besöker. Det beror på vart jag kommer någonstans i Sverige. Och i ljudstudion så läser jag in både böcker och ibland även filmer som bilden alldeles nyss visade. Då brukar jag också läsa in det. Och här ser ni lite artiklar också. Jag låter inte mina rädslor stoppa mig, står det på den här artikeln. Och överallt så är det så roligt att komma ut till alla de här underbara, skapande, kreativa klasserna som jag kommer till. Med både fantastiska lärare och elever som allihopa går igång och gör helt otroliga böcker med väldigt fina historier i. Och här är också lite bilder som de har gjort till olika böcker som de har förberett och lyssnat på innan jag har kommit till skolan. Ibland så är jag en dag på en skola, ibland så är jag en hel vecka. Det beror på hur många klasser och hur många stadier som man är intresserad av att ha mig till. Så det är väldigt olika från skola till skola. Men oavsett
Om det är en klass eller om det är fler klasser så är det ett otroligt skapande och kreativt arbete som pågår. Massa olika färgade papper som ni såg går åt. Och det blir väldigt fina böcker som alla eleverna gör. Och som de självklart sen i slutändan får ta hem själva också. Men innan dess så kan det bli en fin utställning som skolan kan ha och visa upp. Det är dels för varandra att ta del av, men även för föräldrar och annan personal. Vilket är väldigt roligt. Ibland som ni ser här så har jag också utomhus. Jag var förband till Mora Träsk faktiskt med, när jag läste Känn med henne här för något år sedan. Det var ju väldigt speciellt och roligt. Här ser ni också mig på Pride när jag läser Känn med henne. Så är ni intresserade av att få mig till er skola så är ni välkomna att boka mig. Längst bak i den här lilla korta filmen så står en mailadress där man kan hitta mig och komma i kontakt med mig på. Och där går det jättebra att boka mig. Så kan vi diskutera och resonera om. Det går att mejla mig såklart också. Så kan jag också ge ett förslag på vad vi skulle kunna göra för er skola. För det kan ju också vara så att ni har en önskan om ett tema eller ett ämne. Många skolor idag har hört av sig vill ha till exempel att jag lägger upp ett tema och ett ämne som HBTQ. Och det är väldigt vanligt just nu. Och andra tycker att det vore spännande med ett annat slags tema som har med skolans olika ämnen som de arbetar med att göra. Så det där kan vi alltid resonera om och diskutera. Så kan jag lägga i ordning ett förslag på ett program till er. De som är intresserade. Och just nu så är jag ganska mycket ute i Uppsala. Jag kommer ju också från Uppsala själv. Men jag är ute i hela landet faktiskt. Jag har varit ända ner från Malmö ända upp till Kiruna har jag varit. Det finns ju många skolor som jag fortfarande inte har varit på såklart. Men jag har varit ute och träffat i alla fall. Jag tror 17 000 barn totalt just nu. Och jag tycker det är väldigt, väldigt kul att komma till skolorna och se den här kreativiteten flöda och inspirera alla elever till att skapa de här fantastiskt fina böckerna så de själva kan känna att de har gjort. Och jag har en speciell metod som heter Hela klassen skriver som jag arbetar utifrån och som min idé med den är att ta bort prestationsångesten så mycket som möjligt så att man bara kan få lust och kreativitet och leka och skapa. Så att alla eleverna till slut inser att de faktiskt har lyckats göra varsin bok. Så jag hoppas att jag får komma till er. Det vore jättekul att ses. Ni är välkomna att höra av er.